God dag, god eftermiddag, alla kära tittare som följer TV Tim Sweden. Den bäst växande kanalen på tuben. Nej, det är det ju inte alls, men jag måste säga något positivt. Ehm, trevligt att ha er här, eller jag på att säga. Folk pratar på det sättet som att ni är här nu. Det är ni inte alls, det är bara jag. För att jag sitter ju i köket här och pratar med mig själv. Och ja, det är så att jag har ingenting att snacka om. Ibland säger kan jag säga som Christer, ingenting att göra, det låter helt hemskt. Jag skulle kunna dansa och göra vad som helst. Men ja, nej, jag tänkte ändå, jag har precis läst upp eh, första halvan av kapitel 5 på eh, Trump-boken. Donald Trump, en synligen amerikansk president. Och jag skulle lägga upp den nu, men det är något fel på tuben, så de säger att det tar tid att lägga upp grejer för tillfället. Så jag vet inte när det här kommer ut eller när det kommer ut. Det spelar ingen roll. Vi ska ju på den här gåsavmiddagen, jag och min lilla Anna ikväll, som jag har berättat om tidigare. Och då tänkte jag att innan man ska gå in i duschen och göra sig i ordning och sminka sen och lägga, lägga masken och på med peruken, så kunde jag lika bra snacka med er lite grann. Vem vet? Jag vet inte vad ni gör idag och ikväll, så jag ja. Får hoppas att ni vill lyssna på mig lite då. Jag kan ju alltid berätta någonting. Jag har inte planerat något. Jag har ingen noter. Jag freebasear som ni vet. Eller rappar som brorsan säger. Jag vet inte vad han ska kalla det på månen och Mars. Timotheusen. Mm. Det här är Haydar's speciella rackiglas från paradiset. Och eh, varför syns de? Ja, de syns bakom svart där, jag fattar. Jag fattar. Väldigt fina rackiglas. men det här är ingen rackig, det är lite torrt vitt vin. Lättvin. Man får ju börja lätt, så här på en lördag. Eh, men... Eh, Ja, vi kan väl börja och berätta om den här bakgrundsbilden. Tycker ni inte den ser fin ut? Den har jag tagit. Jag fick ett pris, jag fick 4000 eller 5000, jag minns inte av Kvällsposten. Det är rätt många år sedan det här. Eh, vintern som var nu, alltså januari, februari, mars där, eh, 2021, där vi är nu. Då var det också is här. Det här är nere på Ribban Ribban Beach i Malmö, som jag filmade en hel del. Ni har ju säkert sett från i somras var i en bra bit in i september, så jag gjorde ganska många filmer där nerifrån. Och eh, det var is 200 meter förbi bryggorna eh, i vintras. Alltså, det var det inte den här gången, men den här isen var väldigt speciell, för att eh, den var helt blank. Och ni ser, alltså, det har inte snöat ingenting. Det snör några dagar efter det här. Solen ligger perfekt här mitt på dagen eller eftermiddagen. Jag vet inte exakt hur tid det här är. Nej, det är faktiskt tidigare, för solen är därifrån, ja. Kvällssolen är från, från andra sidan havet. Så det här är rätt så tidigt, 10-11 på förmiddagen skulle jag ha att det här är. Och jag gick ut här på isen, det är ju inte mer än 2-4 decimeter djupt där, va. En halv meter som mest. Men ni kan ju själv föreställa er vilken härlig Hockeymatcher blev här senare faktiskt och bandy och, och, och ungarna åkte skridskor och långfärdsåkning från nästan från bron hela vägen till Turning Torso. Det var jättefräscht. Och ja, det här var den enda dagen det var så här. Det lade sig under natten så här. Det hade lagt sig innan, men det tjocknade liksom till ordentligt. Det var jättekallt. Och, jag gick ut här och tog den och skrev någonting på Facebook om att jag var Jesus som gick på vatten och det blev en kul grej på fejan den dagen. Jag ha, tänkte ha den som bakgrundsbild idag, just för att det bara bli kallt. Och Det var ju som sagt is, väldigt knöglig, skrovlig, snö is. När havet lägger sig så där, då, är det ju, då handlar det om vilket väder det är. Det ska inte bara vara kallt, det ska inte blåsa och det får inte snö för att det ska bli så här. Så jag ville bara berätta det. En intressant bild. En prisvärd bild, helt enkelt, eftersom jag skickade in den till kvällen och fick några tusen för det. Så det kan man tänka på. Om ni har fina bilder och ni känner att den här var väldigt speciell, då kan man skicka det till vissa tidningar och så kan man bli så här veckans foto eller månadsfoto, så skickar de en slant för det. Ja, vad ska vi prata om då? Ni såg ju min lilla runda på Rosengård igår. Det var ju trist att jag inte stannade och gick av och sådär, men jag har en tanke. Jag har en tanke att jag ska fixa en minikamera ni vet, som inte syns, för säkerhets skull och för också... Ja, ifall någon blir pissed off helt enkelt. Och liksom, du kan inte gå där och filma mycket killen, vad tror du det är? Och sen är man i skiten för det. Men att gå omkring med en dold kamera och bara gå runt i centrumet, det är ingen fara vad i Rosengård alltså. Det är ingen fara vad i Rosengårds centrum på dagtid. Och jag tror inte att det är någon fara för vem som helst på kvällen heller, för de kommer ju bara att tro att man är någon gubbe som ska gå hem. Va? Det är som en svart taxichaufför sa till mig om han var från Etiopien. Han hade kört taxi här i Malmö nu, fem år, men han hade kört i Lund innan. Han pratade helt flytande svenska, ingen brytning, ingenting. Han sa det liksom att ja, det sägs att det är mer brottslighet i Sverige, och jag ser på nyheterna, men han menar på att liksom det är också mer tidningsrapportering. Det är mer media. På ett sätt har han rätt, inte att det inte är förjävligt på många sätt, men hon hade rätt på ett sätt, är man inte involverad i droger och har skulder och sånt skit i den branschen, då, då är det ytterst liten risk att man ska råka ut för någonting. Sen har vi den andra delen om man är tjej. Tjejer har ju tyvärr blivit våldtagna alltid av dårar till män, och det är ju värre när det blir av utländska män. Men samtidigt så hade jag inte sett på krister och hade jag inte följt Rapport Aktuellt någon gång och sett löpsedlarna, så hade man inte vetat någonting. Om världen hade varit bara det man ser, så är det inte Malmö speciellt farligt, men nu är det ju så att man vet ju om vad som sker i källarna och i källarmoskéer och i kvarter på nätterna, och i knarkrondellen, och det som jag pratade om då igår. Och det vill jag belysa lite mer, genom att vi kan inte bara låta det vara, utan vi måste på något sätt göra någonting åt det här. Det kan vi prata om en stund, för att det är många som skriver i kommentatorsfälten, vad ska vi göra åt det då? I morse var jag med på en live med sheriffen, Morgan heter han va? Förlåt att jag är dålig på namn. Leo där. Och Krister. Vi pratade om just det här att många kommenterar, vad ska, vi göra åt det då? vad ska vi göra åt det då? Ja, vad ska vi göra åt det då? Ett förslag som jag hade i morse, det var det att alla ni, som är prenumeranter på våra kanaler och andra kanaler, måste göra, alltså Ert jobb kan ju vara då, ni som inte har egna kanaler, har ni det får ni gärna, gärna göra reklam för dem, så hjälper vi er med det, om ni har mindre tittare än oss. Och jag menar, alla börjar någonstans, jag började med 10, och sen blev det 30-40, och nu är det snart 2300, så man hjälps åt på olika sätt, om man nu vill hålla på med det här. Det finns ju risker med det med, att folk känner igen en överallt till slut, och så vidare, men då får man ju stå för det, vad man gör, och det gör jag. Jo, så ert jobb det kan ju vara att ni verkligen hjälper till och pushar våra kanaler. Att morsan, farsan, brorsan, syrran, polarna, följ den här killen. Han är bra på det och det. Du behöver inte säga alla avsnitt, men tryck på prenumerera bara för att hjälpa honom att stödja kanalerna. Viss information som är intressant där och så vidare. För ju fler som är tveksamma vad de ska rösta på, ju fler som är tveksamma och inte vet hur det står till i det här landet, desto fler kan vi överbevisa att åtminstone inte rösta på vänstern. Och Då menar jag hela det packet på den sidan, inklusive fröken pedofilskan löv. Jag kommer kalla henne det tills hon tar avstånd från för Det är fruktansvärt det hon håller på med. Hon har två döttrar också. Hon kommer väl att försvara sig med att det har jag gjort i bakgrunden, det är ingenting jag behöver göra offentligt, men det tycker jag. Är man en så högt uppsatt person, politiker, så ska man, ska man ta avstånd från det offentligt. Det fick ju Trump göra för minsta lilla grej, om och om igen dessutom. Nej, så att det är ett sätt att hjälpa till, att eh, tala om för folk som bor på orter i landet där de inte ser någonting av det våld och det bidragsfusk och, och våldtäkter och droger och karteller och gäng och så här. Det, det, det är ett sätt. Det är mitt svar till er, vad ska vi göra åt det då? Jo, hjälps åt att pusha alla våra olika kanaler. För att om ni tänker att jag hade tio tittare och nu har jag 3-5 tusen ibland, Christer har 16 17 000 prenumeranter, och andra har 20 000–40 000. De hade ju också bara 500 000 en gång. Lägger vi ihop bara de som jag har kontakt med nu så pratar vi i alla fall om en 300 000 prenumeranter och miljontals views i månaden. Så att det, det blir mycket mot när det inte fanns, om ni förstår vad jag menar. Ja, eh, sen är det ju också som en juggepolare säger till mig, går G, om han ser det här, att vi är trots allt fortfarande ett av de bästa länderna i Sverige. I Sverige? Ja, det vore bra om vi var det bästa landet i Sverige. I världen, till och med. För att eh, det är väldigt mycket som fungerar i vårt samhälle som inte fungerar i andra länder. Jag ska komma till en tjej på Systembolaget i går, fredag, om jag inte glömmer bort det, för ibland, som ni har märkt, när jag freebasear, så säger jag att jag ska säga någonting sen, och då bara puff! så har jag inte gjort det. Ja, ja, ju... Är det. det är ju så också att många känner inte till det med kameravana. Det är ingenting man eh, lär sig på... Eh, alltså, man kan inte få jobb hur som helst på tv. Liksom. De drillar ju oss på SVT, tittar nu så där och rör inte armarna och du vet, sådär. Man fick... Men micken är där och kameran är där. Jag kan inte sitta och stirra i den. eller Jag tittar på solen där ibland och kollar ut i fönstret från Malmö. Och, och så där. Så ja, det blir lite så. Men det har ju ni förstått nu att det här är hobbykanaler som har blivit lite mer halvintellektuella och byter ämnen. Reser till månen och Mars och lite sådana grejer. Ja, så det går väl okej. Okay, ehm, och då ska vi se här, vad jag skulle säga om det då? Jo, världens bästa land. Det är väldigt mycket som fungerar i Sverige, som inte funkar i andra länder. Ta bara SA och 70s, eh, om du ser det här. Tack så jättemycket för att du gick runt i Hua Hin och filmade. Eh, underbara filmer på sitt sätt, men så ledsamma och tragiska också. Jag har ju varit i Thailand på väldigt många ställen, fast inte just i Hua Hin, men jag har vänner som har hus och pool och fru och barn och allt möjligt där. Och jag har vänner som har varit där väldigt många gånger, men som nu inte kan åka dit, på grund av just det här. Ingenting är öppet. Barna är stängda massor med restauranger och bara gått i konkurs, de finns inte ens kvar. Som jag sa, 70 gick runt och visade, stängt, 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 kommer aldrig öppna igen, fruktansvärt. Och där sitter de här stackars människorna med sina masker, till och med mask på stranden. Vilket jag måste fråga Kalle nästan, är det lag på det, eller har de bara blivit så vana nu av man såg ju några stycken, och framförallt de få turister som är där, eller kanske boende, de såg man ju utan mask. Gick du runt och filmade, Kalle, utan mask till exempel? Det glömde jag att fråga. Men... Och Då pratade de med Peter, som en engelsman som hade restaurang där. Och det var inga folk där och han fick inte ens sälja en öl. De får inte ens sälja en öl, ett glas vin till maten. Förbjudet. Liksom. Så att Thailand är ju inte vad det en gång var. Och När man följer Swag City på Philly så ser man också där att det är masktvång och, och det är ingenting öppet. Och bara restauranger får man inte sitta och dricka. och sådär. så, där. Nej, så att Livet är ju väldigt hemskt för många. Karibien, som jag längtar tillbaks till och förhoppningsvis ska åka till en, inom en ganska snar framtid, förhoppningsvis början på nästa år om allt går i lås. Där är det fortfarande restriktioner och det kan bli nya såna här lockdowns och det ena med det andra, Afrika. Det är fruktansvärt. Jag ska se om jag kommer ihåg en annan grej som jag ska prata om, Israel och Indien när det gäller det här med vaxet. Det har kommit fram fruktansvärda grejer. Ni ska se östens. den handlar ut i morse. Klicka på den länken och se den här med han stort. han intervjuar en finsk tjej som heter Love, eller Love. Hon är ju då amerikansk-finska, måste hon vara, för hon pratar för lite amerikanska och hon är doktor, forskare, och hon pratar där i 11 minuter med stor då. På den här kanalen i USA, om vad det här vaxet verkligen innehåller och... Sen säger jag inte mer, och annat, om varför det ser ut som det gör i världen. Och då kommer jag ihåg nu faktiskt, för en gångs skull, den här tjejen då, på Systembolaget i fredags, gick ju dit på order av Christer. Man fick inte lov att köpa något alkoholfritt, för det är ju direkt ofarligt. Så det är inte bra. Så då blev jag faktiskt förbannad på hur många som dissar Sverige av skäl... Av fel skäl. Av skäl som är fel. Ja, och det gjorde jag. jag. blev förbannad. Jag tänkte säga till henne, men det blev aldrig något läge att läxa upp den här tjejen. Säg hon var i 27-årsåldern. års jag går rakt in, jag skulle bara hämta en Flara Jameson, inget annat. Jag hade varit på Hemköp för en gångs skull och eh, fått med mig lite smågrejer där i en papperspåse, så tänkte jag då kan jag ha den på bolaget också, så slipper jag köpa en plastpåse där in eller ta en kartong för en enda flaska. Det låter lite löjligt. Och då, hör, då var det ganska mycket folk och jag brukar ju heller inte gå till bolaget på en fredag eftermiddag, för det känns ju ganska korkat. Med tanke på vad hon sa då, så säger hon så här i telefon till någon kompis då att eh, ja, det är ju så jävla mycket folk. Hur fan kan man gå till Systembolaget så här på en fredag eftermiddag? Fan var korkat. Som man inte har nog med problem i det här jävla skitlandet. Och då vill jag bara säga att de sakerna vi pratar om, det som är problemet i världen, det som är problemen i Sverige, vi har inga problem i Sverige om vi jämför med andra länder. Absolut inga problem alls. Förutom givetvis att de problemen vi tar upp, de fysiskt finns. Och det är mer droger, det är mer skjutningar, det är mer våldtäkter. Men det är ändå ingenting mot i andra länder. Nix, nada. Säg att vi är värst, ja, vi är värst kanske i Skandinavien, det kanske är värst per capita, eller hur man nu än räknar. Men om vi tar då Asien, USA, Karibien, Sydamerika, Sydafrika, så är liksom, det går inte att jämföra. Det händer grejer på en kvart i de länderna som hände i Sverige och i Malmö på ett helt år. Och därför menar jag på att vi måste se skillnad på typen av problem. Det är lust att ta den här tjejen i håret och säga, vad fan säger du din bortskämda jävel? Du går omkring här i skitfräscha kläder. Du har antingen en cykel eller en bil eller pluggar eller jobbar. Du går på Systembolaget med din Gucci-väska för 12 000. Du kan gå ut i Malmö på Lilla, Lilla Torget och dricka champagne och med dina vänner Du är på plajen Är du inte dum i huvudet och går igenom parken själv på natten så blir du inte våldtagen heller. Så Jag tycker bara det är bortskämda människor som kläcker ur sig saker på fel sätt. Nu var hon ung, så jag får väl förlåta henne för det. Hon var blond också, så det kanske har lite med det att göra, vem vet? Men jag tycker gränsen går där min kompis då Gorgé, säger det. Att de som har kommit hit från Jugoslavien, Turkiet och andra länder på 70-talet som gästarbetare, de vet hur bra de har haft det. Och då ska vi försöka jobba på att fortsätta ha det bra i Sverige. Men vi måste också vara lite realistiska och inse att de problem vi har, hur mycket värre de än är, än för 20 år sedan och 10 år sedan, så har det eskalerat i många andra länder också. Visst, det hade varit hundra gånger bättre utan Reinfeldts öppna här hjärtan och Löfvens Mulla Löfvens senaste sju år. Men det har ju att göra med att vi har importerat problem. Det betyder inte att Sverige som land är värdelöst när det gäller möjligheter, skolor, eh, jobb, stränder, restauranger, kvaliteten på mat etc. Den här tjejen betedde sig extremt bortskämt, och jag kan säga det att hon köpte två flaskor Ferrari, hon köpte två flaskor Don Perignon. Och Hon köpte två flaskor av en som jag inte kommer ihåg vad den heter, Bollinger. Jag gillar inte Bollinger längre, för de har knappt några bubblor. Så hon köper sex flaskor kampanjen för flera tusen kronor. Och hon är kanske 25, 26 år. Så, så jävla illa har inte hon det, med de kläderna och Gucci-väskan. Nej Det var ingen Gucci, det var en sån där, vad heter det? Louis Vuitton, men det spelar ingen roll. Brun med beigea grej på. Eh, man måste ändå eh, klaga på rätt sak vid rätt tillfälle. Och Det här var bara en så att ja. Eh, Nog om det. Vad kan man sen hitta på när man freebasar då? Ja, jag vet inte riktigt. Är det någon av er som har varit på gåsmeda i år, eller? Ska ni, eller har ni varit förra de åren? Det är väldigt speciellt när kockarna gör det på rätt sätt då. Och så där. Sen framöver här nu så har vi ju avslutningen på allsvenskan. Tre matcher kvar. Vi måste vinna mot Spanien på söndag för att slippa kvala, för att vinna gruppen. helt enkelt. Vi vann ju hemma mot Spanien, men hur lätt är det är att vinna mot dem borta söndag kväll, vet i fan. Och som jag sa tidigare också då, så hoppas jag att min favorit, Verstappen, holländan som kör Formel 1-bilen med Honda-motorerna -motor från Red Bull-teamet, att han vinner igen, som han gjorde i Mexiko förra veckan, för att jag är kraftigt anti Hamilton, som har varit VM sju år nu. Och eh, Han är svart, han är engelsman och han stödjer och går ner på knä. Att de fortfarande gör det i Premier League-studion, just bara i England och just bara inom Formel 1, de här sporterna, alltså, det är så skamligt. Så det är... När ska de förstå? När, när ska någon tala om för dem att det är en terroristorganisation som ni stöttar? Nej, jag förstår inte det. Ja, ska vi pigga upp er med någonting annat som avslutning då, ni som har hängt kvar i det här lilla freebase-avsnittet? Där kommer det tre snygga blonda brudar faktiskt. Det ju, där får ni väl inte gå, det är ju sopsexstråket. Fan. Ja, fan, de är inte så gamla, 18, 19 kan Fy på det Tim, de får du inte glo på. Ja, man måste hålla koll på sina domäner här när man är borgmästare. Vad som händer och rör sig. Så att, titta höger där, titta vänster, fönster överallt. Um, som sagt, som jag inledde där, kanske, längtar verkligen tillbaka till Karibien. Har ni varit i Karibien? Var i såna fall? kan ni skriva till mig. i Kommentarsfälten. Jag har varit runt omkring i Karibien på en jäkla massa ställen. Ett av mina favoritställen var um, Isla Margarita. Isla Margarita ligger utanför Venezuela och det var en fantastisk paradisö och det är det väl fortfarande om man bara tittar på miljön, men politiskt är det ju katastrof i Venezuela, så jag tror inte att det går direktflyg dit längre. Jag vet inte om man kan åka dit alls som västerländsk turist längre. Men det var ju så otroligt billigt där. Isla Margarita var, och tror jag var långt innan, och kanske fortfarande är, den enda ön i hela Karibien, så all alkohol hade ett rött streck över etiketten, det gjorde att man kunde köpa literflaskor av Absolut, som var tillverkade i Sverige, i Åhus, för 12,50 liten Och även då whisky och allt annat från Irland och allting, alltså för 12,50 liten Och Cubana-cigarrer, importerade från Kuba, inte ens odlade någon annanstans, utan verkligen från Kuba. Jag betalade, tror jag, spänn för 20-pack. Helt otroligt. När man tankar där, vi hade en egen chaufför som körde omkring oss. Det kostade ingenting det heller. Han hade en sån här gammal Cadillac. Det är väldigt mycket bilar på Islamuri. Det ser ut som Kuba på ett sätt. De här gamla bilarna som knappt hänger ihop. Den första chauffören vi tog, hans växellåda skar efter 300 meter. fick vi byta chaufför. 12,50. 12 15 öre eller 20 öre lite och soppan där och eh, maten var fantastisk, och stränderna. Och på kvällarna var det sådana här happy hour. Då lade de ut såna här plastgolv över sanden med de här träbarna och Då byggde de liksom upp dansgolv och hängde röda, och blåa och gula lampor i palmerna. Och så blev det, var det musika, musika där. Mycket reggae. Var det, där. det var inte så mycket salsa och så som det är på dominikanska. Utan det var mycket reggae och uptempo, tempo eh, musik också med oljefat och sånt. Eh, Sju spänn, om jag minns rätt. Bolivar har de där, va? Bolivar och dollar. Och sju spänn räknade jag ut att det var. Och då fick man dubbla drinkar för sju spänn mellan en viss tid, och säg sex och nio. Så jag... Uh... Och den som jag var där med. <laughs> Vi köpte två var. Eller det blev ju två var. Pina Coladas första kvällen. Sju spänn för två Pina Coladas och så var det typ 10 spritning. Det behövdes inte mer på hela den kvällen. När man hade sippat de två, så dansade man där och hoppade i havet. Och Party, party i poolen. Och det var helt kanon. Vilken resa. En annan favorit som jag har i Karibien, det är Puerto Rico. Huvudstaden och hamnstaden där vid slottet det heter ju San Juan. Har ni varit där? Jag har varit där ett par gånger. Och första gången var på tidigt 90-tal. Gjorde ett jobb. Men, ja, kan vi säga nästa till släkting. Han kanske ser det här, Stiggy Wiggy. Och hans söta filippinofru, Michelle. Jag träffade honom igår på bakfickan. känner känna om ni ser det här. Han hade ett väldigt intressant företag, Stig. Han eh, skapade och ritade och konstruerade och byggde typ vattenrutschkanor, men inte alls med här Eh, som ni vet med vad heter det? plast och, och, och guldfiber och annat skit, vad det heter. Va? Utan, eh, han gjorde såna här river-rides, där de byggde liksom floder i betong, kan man säga. Rundade kanten ni vet, så att man kunde åka med gummidäck och grejer och även bara med kroppen. Och så limmar man på ett speciellt material på den. för enkelhetens skull kallar det för skumgummi då det hette någonting det där och sen hade den en speciell toppcoating på det. Först var det materialet, sen var det ett till material och sen var det en toppcoating med blå eller grön färg. Då, ni vet så, här. så det är gummiaktigt så man inte gjorde illa så när man åkte. Jag var faktiskt också i eh, Tummelilla. på eh, vattenparken där, Tosselilla, Tosselilla i, i Tomelilla. Och byggde en ride med steg en gång, också tidigt 90-tal. Och eh, då när vi var där i Puerto Rico så eh, Tog vi några dagar och åkte till andra sidan ön och åkte ut och dök och snorkla och fisk och skaldjur. Alltså det var fantastiska stränder. Då. Där vi bodde också, det var precis som Copacabana, jättestrand med jättevågor. Det var inte alls mycket folk heller vid den här perioden. Så att det, det var en fantastisk resa. Jag kom dit igen 2015 när jag var på en Caribbean cruise med en polare. 2015 då var vi i Puerto Rico som första stopp. Det gick vi också av och då såg jag mer av stan av San Juan, väldigt intressant stad. Väldigt amerikansk i början och sen när man går upp för berget så kommer man till, också mycket som påminner om Kuba där faktiskt. Ja, jag har varit på många andra ställen runt om i Karibien, Bahamas och, och grejer. och Mexiko då, Det var jag också ute på ö där, men det var ju, vi flög till Cancun men sen var vi i Playa del Carmen och, det var ju där på stranden, i en hamn, som jag stötte på Malmös gamla flygbåtar. Det var ju väldigt intressant att de låg där faktiskt. Det börjar bli mörkt ute nu, och då vill den här kameran att jag ska sätta på en lampa, så det är därför det blir lite mörkt. Men jag ska väl avsluta snart här idag. Vill du bara snacka lite? Jag kan väl avsluta då med Dominikanska republiken, som jag tycker är fantastiskt. Det har varit flera gånger nu, många, många år, med min lilla Anna. Och vi ska som sagt försöka åka dit så snart som möjligt igen. Då är inte vi, Hon har varit överallt långt innan mig med sin familj, sin farsa och syskon, och syster och mamma och alla möjliga. Men då är inte vi i Santa Domingo och i andra Punta Cana, och problemområden och sånt, där det är mycket, ja ni vet vad. Utan vi flyger till Puerto Plata, som är en stad som har sina problem. Men det går att lösa. Det är bra människor där, det är trevligt att vara där. Vi bor på fina all inclusive-hotell. Jag hänger bara med Anna, det är hon som har lärt mig allting där. Men eh, Det är fantastiskt trevligt. Och sen hennes familj bor ju uppe i, i en by, uppe i bergen. Och Där är det mer wildlife, med grusvägar och ja, lite nyasfalterat på vissa ställen. Nu, men det är riktigt, riktigt det är djungel, alltså, med, med berg och, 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 och djungel. Och små skjul, mycket enkla hus. Ingen, allting kostar ingenting, som jag brukar säga. En liter rom, tre spänn. Gå förbi en gubbe, man fixar lite sugarcanner, står där med macheten och fixar ett isblock på marken, man skrapar lite is bara. Och det är väldigt enkelt och simpelt, men det är riktigt, det är äkta liv. kan man säga. Så kontrasten då, att vara i stan, att vara på all inclusive-området och att vara i den här byn, då, det är, det. Det är otrolig skillnad. Men det är därför det känns trevligt att åka dit också. Jag har ju hennes syskon där som på ett sätt har blivit mina nya barn, kan man säga, i alla fall den yngste. Han kallar mig Pappi sen, sen hans riktiga pappa då, och Annas pappa dog, för ett par år ett så vi hjälper dem på olika sätt. och Det känns trevligt att komma dit och inte bara hänga på all, all inclusive-lyx, eh, utan att eh, hjälpa folk i det verkliga livet, inte bara med pengar, men med saker, och umgänge och att leka med dem på stranden, och hjälpa dem att fixa till i huset om det behövs det, och hjälpa till med skoluniformer och sådär. Och nu har inte vi kunnat vara där på Ja, I mars blir det då två år, så att det är det vi hoppas på, att kunna åka dit. Det blev ju inget 2020 på grund av de här facial... problemen och annat. Nej, men i alla fall, då har jag sagt vad jag ville säga idag. Avsnitt vet inte. Jag ska kolla det sen, om det är 105 eller 106, så ska jag skriva in det, så man har någon sorts ordning. Och, eh, sen lägger jag även upp eh, boken om Trump fortsättningsvis i spellistan, för er som inte har lyssnat på den, gå in och lyssna på den från början. och bara häng med. Det är en väldigt intressant bok. Det är inte bara om Trump, som sagt. Det är om, det är om hela USAs historia, presidenter och konstitutionen och ja, hela skiten fram till nu faktiskt, som är då en socialistisk, kommunistisk sörja skapad av toaletten och kamelen och hennes anhang till pack, som vi måste få bort, lika väl där som packet här. Och när man då säger packet, ja, då menar man inte ens folket på gatorna, utan man menar de som styr oss i Rosenbad, som jag kallar tulpanbad, för att det är en sån skam vad de håller på med, så att det liknar ingenting. Det liknar ingen ros i alla fall. Ros, Socialdemokraternas blomma. Det, ja, nej, det funkar inte där. Så att ha en trevlig lördag, kväll, njuta av livet, tänk inte bara på problemen. Jag försöker vara positiv i allt jag gör även på Rosengård, så att... Eh, nu kommer det faktiskt ett gäng med 12 12 De är ungefär i 20 22, 23 års åldern. Alla har märkeskläder. Och då vet De går omkring med attityden som det. De vill man inte möta ensamma i en gränd, eller en sidogata någonstans i mörkret, för att... Eh, alltså Chansen att du ska bli nedslagen, rånad, till och med skjuten, är ju betydligt större, markant större än för tio år sedan, och om du hade mött ett svenskt gäng, eller till och med... Alltså när jag säger juggegäng och sånt, de skjuter inte folk i onödan. Men de här människorna som har kommit hit, ni såg kanske skräcken här vid polska gränsen. Det var en väldigt bra avsikt i morse med han Jarde Bring, eller Janelöv, Jarn, eller vad heter han, på Riks? Gubben där, ni vet. Han berättar, han var vansinnig, han till och med skrek till, jag har sett honom så arg, när han visar filmsnutten då Från från gränsen vid Polen och de står där och ska hacka och slå sig in. Och sen berättar en polsk politiker för eh, hon den här tjejen där. Som jag, jag glömmer. Jag kommer bara ihåg, Amy var med också. Emmy heter hon, va? Emmy och eh, en annan. Pratar med en polsk politiker och han berättar just att vi kommer använda polis, vakter och militär. De ska inte komma in. För det här är inte bara deras fel i sig, de här syrierna, irakerna. utan de har fått turistvisum av Lukasjenkos land, alltså av honom då, Vitryssland, för att komma som turister till, till Minsk, va. Och gå runt då på eh, turismvisningar och se slott och grejer och annat, va. Sen skjutsar militär och polis dem till gränsen, för att bli av med dem. Det här är då ett straff mot Polen och EU, för våra sanktioner mot Vitryssland. Och detta är sponsrat av Putin och Ryssland. Detta kommer inte upphöra. Vi måste verkligen stärka våra gränser mer och mer och mer, som Polen sa. Polen begärde hjälp faktiskt, därför att eh, vi måste stoppa detta. Han berättar att, eh, eller det var Emmy tror jag, som berättade att eh, Sverige, vi, hade tagit, vi tog emot hjälp av Polen för några år sedan, när det var mycket skogsbränder, så kom de hit med sin brandkår från Polen och bara körde hit och hjälpte oss att släcka. Eh, jag tror det var plan också, eh, som droppade så här puder och skit. Men eh, ska låta det vara osagt just, men eh, så vi får hjälpa dem, vi, för, för ju mer vi hjälper polska gränsen och andra gränser i EU, i annat fall kommer de hit, och då är det inte 12 jag ser varannan timme här, utan blir det blir 100 varje timme. Ärligt talat, ni tror jag skämtar, det kommer sex, sju a till på elskoters. Och grejen är att man ser dem så tydligt, för de är inte svarta, och de är inte som Iraker de har, de har ett väldigt specifikt utseende i Afghanistan. Och de har en helt annan typ av kläder också. De har väldigt mycket glittrigt och gulligt och dunjackor, så att tunna, smala dunjackor och sig märkesgympadojor och, och de ska vara coola liksom. Ja, nej. Positivitet, det är bra. Jag försöker hela tiden vara positiv, men ibland måste man ju ta upp det som man också kallar fakta funna i verkligheten. Så jag gör både och och hoppas att ni är nöjda och glada med det. Jag säger mitt, ni säger ert, där nere i kommentarsfältet. Glöm inte att prenumerera, tummen upp, dela, tala om för allt och alla, att vill man lära sig bra nya grejer, och ha lite kul samtidigt och höra om sport och, och annat från olika planeter och månen och Mars, då är det TV Team Sweden man ska logga in på och prenumerera. Tack för idag. Ha det bra.